Sara Isimir. Vad heter du? Hej, jag heter Fredrika Svensson. Vi har några frågor först. Första frågan är, vad tycker du om skam? Jag tycker jättemycket om skam. Det är en väldigt bra serie, tycker jag. Vilken skådespelare är din favorit? Nora. Nora, och varför? För att jag tycker att hon är väldigt cool och mogen och kan mycket saker. Och jag tycker om hur hon svarar och hur hon pratar och så. Vad tycker du om vänskap mellan tjejerna i stan? Jag tycker att den är bra. Den är ganska ärlig och rolig och de verkar tycka om varandra. Sen är de ju olika varandra och det som jag tycker om med serien är att vänskapen blir bättre och bättre. Och att de förstår vilka de är trots att de är olika och att de respekterar det, att de är olika. Vilken killar tycker du om i skam? Oj, ja. William är fin tycker jag. Han är jättetrevlig. Och varför? Han är rolig. Alltså han är en spännande karaktär. Ja. Vem vill du att du säljs i bilen om han kom? Vilde tror jag. Vilde? Mm, det tror jag. Kan du berätta varför du tänkte så? Därför att jag tycker att hon är en spännande person och det finns nog mycket att utveckla kring henne. Vad tycker du om Sanna? Jättebra. Jag tycker hon är smart och klok och cool. Och väldigt självsäker. Tack så jättemycket. Ja, tack själv.